dumma korkade mig. Alltså vilken covidiot jag är. Jag skulle söka efter lite bilder för inspiration. Och så sökte jag på covidiot. Covidiot. Och märker att det ordet, det är jag. Jag trodde det var de andra. Someone who ignores the warnings regarding public health and safety during the COVID-19 pandemic. Det är det. Om du är Trump också en covidiot tydligen. Så det är alltså... Hur är man en covidiot? Man har inte social distancing, man tar inte vax, man går inte kring med munblöja. Så jag först tänkte att det bara här är, de försöker kapa och sno vårat ord liksom och vända på det. Men det vet du fan, det är kanske de som har kommit på det först ändå, för det finns så pass mycket här. Eller? Det verkar så. Det betyder så här. Covidiot. Selfish individual who ignores any kind of social distancing protocol. Hey, what do you mean? You want to visit grandma? Don't be such a covidiot. Eller. Selfish individual who hoards groceries and hygiene goods. Don't be a covidiot and buy a single pack of toilet paper. Kollektivisterna, man får inte köpa mycket tjota papper man vill. Det är vad det är, omfördelningspolitik som man säger. Fast det finns ju olika, det är inte samma definition, det är klart det är inte det. Men a stupid person who stubbornly ignores social distancing protocol, thus helping to further spread COVID-19. Are you seriously going to visit grandma? Dude, don't be such a covidiot. No, no, for someone. Covidiot protest, blah, blah, blah. Det här är en Jeep Gladiator, tror jag att det kan vara. Den är fet bil alltså. Så covid, det är alltså folk som inte har, tycker att det är riktigt så allvarligt som att man behöver stänga ner en hel värld och mer eller mindre tvinga i folk experimentella dekokter och brytas in hos dem hemma, spö dem på stan, skapa ett apartheidsamhälle. Om man inte vill ha det, det är då man är en covidiot. Det är, och som du är Trump-människa, då är du också en covidiot av någon anledning. Trots att det var han som satte igång den där Operation Warp Speed. Vilket var en besvikelse för mig tycker jag. När han körde sin jävla vaxhets där också. Men ja, så verkar det vara alltså. Det är lite crazy. Lite crazy, lite crazy. Den där är rolig för dig. Galet. Men det fanns... Jo, den här. Såg jag. Kolla här. Let's track the COVID protesters. Här är någon människa som har en blogg. Och jag läste lite den här, skummade igenom. Det är en riktig galning alltså. Så här skriver hon. It's time to start tracking the people who are gathering to protest sheltering in place. Tracking and tracing is one of the ways other countries control the spread. We can start with these people. Blah, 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 blah.
De vill alltså börja tracka folk som protesterar. If these protesters don't want their face being seen, they can wear a mask. Alltså, den här människan vill att man ska använda tekniken då för att göra så här. Threat. Och den verkar inte se kopplingen till alla såna här dystopiska filmer och böcker som finns. Allt från 1984, Brave New World och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Och typ Kina och så vidare och så vidare. Här skriver han. We already have the tools to track these people. Individuals can use social media to find these people. Alltså, du ska skvallra på dina grannar och sånt där. If government is involved, they can use the state's driver license databases to help them track them better. What other ways can states use the data? Data. Jag vet inte vad man säger. In other countries, they gave the information to employers so that those employees could be told to stay at home. Take Singapore, the country attracted praise early in the pandemic for its initial success at curbing the spread of the virus. Blah, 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 trace together, la, la, la. That's a tracking apps, liksom. Yes, there are privacy concerns with this kind of surveillance. The tools being created by Google and Apple will be paying attention to privacy concerns. But until we have a vaccine, and as long as people aren't following the rules for social distancing, staying home, or wearing masks, we need to track and trace them. These people have a blatant disregard for the health of the community. They are a public health threat. It seems only fitting that the people who hate the government the most and care about their fellow citizens the least should be the first entrants in a national COVID virus tracking database. Det är allt det här som jag har pratat om. Det är det här som kommer liksom. Mer och mer. Den här polariseringen, hur de har lyckats få folk att bli så jävla uppskrämda så att de är inte liksom rädda längre. Nu är de förbannade. Nu börjar hatet komma liksom. Men jag trodde faktiskt att covidiot var ett ord som frihetssidan hade uppfunnit. Visst inte jag. Eftersom de kan ju inte. Man brukar ju säga att the left can't mean. Nu ska inte jag säga att det är bara vänsterfolk som gör sånt här. Även om det finns, ligger något i det. Att man har ju politiserat allting och försöker få det till en sån här höger-vänster-grej. Du kan ju se här, kan man ju se att det är liksom så här, man hatar Trump samtidigt som man älskar Musk. Liksom. Det hänger ihop på något sätt. Man har lyckats politisera det hela. Så att man går liksom inte efter den information man tar till sig. Så, utan det är sekundärt. Utan det är viktigare vad ens egna grupp har för politik. Och efter det så har man då valt vad man tror om det här. För det blir då en tro. Det är inte att man har undersökt. Har man undersökt någonting? Då är det klart att man fattar att man inte kan stänga ner en hela värld och bete sig som en jävla Hitler-kommunist liksom mot folk. Det fattar vem som helst. Det är bara att kolla på. Det är bara att kolla liksom. Det är bara att kolla. Jag behöver inte berätta liksom vad du ska kolla efter. Det är bara ser du det så ser du det liksom. Annars så sorry. Men jag hatar inte er för det. Som de här människorna verkar göra. Snarare tvärtom. Jag älskar människor. Jag vill att det inte ska vara så här. Jag kan bara se utvecklingen. Hur det går. Liksom, och hur lätt det är att styra folk.
hur jävla lätt det är. Jag är nästan förvånad över hur lätt det går. Jag trodde aldrig att det skulle kunna gå så här. Det blir så här galet liksom. Jag hatar. Herregud alltså. Jag hatar väl inte munblöja människor. Jag tycker att det ser idiotiskt och dumt ut. Men jag hatar inte dem. Jag tycker synd om dem. Det är ju det liksom. Så, i alla fall. Det är det här som det betyder då, ordet. Så då vet ni det om ni använder det. Men det är klart man kan väl använda det. Ändå, antar jag. I don't know. Skitsamma, vi kom på ett nytt ord. Ha det bra, hej. Här är det för sig en som inte använder ordet på det sättet. Men annars är, annars är det mesta använt liksom som från det andra hållet så att säga. Så är det ju. Det här. Nu står det. Smug covidiot refuses to wear a mask when stopped by. Vadå? Totalitära fascisten.